Jag heter Sanna Svedenberg och jag jobbar med uthyrning på Loco. Och jag heter Rebecka Toll och jag jobbar också med uthyrning på Loco. Vi har lediga lokaler på flera av våra sjukhusområden just nu. Till dessa vill vi hitta hyresgäster så fort som möjligt. Vi hyr ut lokaler till både privata och offentliga aktörer. Vi har olika lokaltyper och olika lokalstorlekar. Det finns lokaler som är anpassade för hälsa och sjukvård. Vi har också en hel del lokaler som passar väldigt bra för administration, kontor, utbildning. Och för de lokalerna så kan egentligen vilket företag i vilken bransch som helst hyra. Det finns flera fördelar med att hyra lokaler av Locum. De flesta av våra sjukhus ligger nära kommunikationer och med service nära intill. Det finns även ekonomiska fördelar med att hyra av oss. Det utgår ingen fastighetsskatt. Vi har totalhyra. Då ingår el, värme och vatten. Om du är intresserad så ta kontakt med någon av oss så ska vi försöka att hjälpa till att hitta en lokal som är så lämplig som möjligt. Spana in vår hemsida locum.se/lediga lokaler där vi publicerar våra vakanser.